Ja, då är vi igång den här eftermiddagen här i Upplands Väsby. Andra pucken där. Karlsson. Den här första formationen nu i Väsby som har mycket bra tryck. Och den pucken, ja, den får han inte tag på. Det är 1-0 för Väsby. Och det är Rafael Lavois. När det ser ut som att Endre tror att han har den, så har han inte det. Och Lavois kan raka dit den. 20:e målet. Samuel Solen där som täcker det där skottet. Smith får läge och lägga mot mål. Några sekunder kvar av utvisningen. Och här är det Smith. Och Endre räddar. Pucken är fri och pucken är i mål. Paul Bittner sätter dit 2-0 för Väsby. Ja, hans fina poängplockande fortsätter. Lindholm. Setkov. Setkov. Och i nästa skott och det kommer en retur. Jonsson spelar vidare och där sitter reduceringen för AIKs del. Och det är Niklas Heinerö som gör mål här i powerplay. Och en chans direkt och mål direkt. Efter 12 sekunder. Paul Bittner gör sitt andra mål i matchen. Ja, det lät inte vänta på sig för länge. Han är med på den där returen. Lindholm. Ja, Väsby håller sig kvar. Och den pucken smiter in. Det är 4-1 för Väsby. Och det är Elliot Lorén. Han åker här nu och 5 minuter kvar. Och detta är ett powerplay som AIK då måste utnyttja. Norin. Och där utnyttjar de det. Max Lindholm ger AIK hopp i den här matchen. Setkov. Lorén. Och där sitter den. Och det är Colin Smith som gör 5-2. Och matchen är slut. Väsby vinner. Gör det med 5 mål mot 2. Och det tänder till lite extra igen här efter slutsignal.